Fortsättning på derivata med e som bas. Förra gången hade vi på med när det var e upphöjt x och kom fram till att derivatan blir precis likadan. Så är funktionen e upphöjt x så blir derivatan också e upphöjt x. Nu ska vi fortsätta och utveckla det här lite grann. Därför att det kan ju vara så att du får ha e upphöjt och så någon siffra x. Och det som gäller då är att den där siffran hoppar framför. Men den blir även kvar där uppe. Så det här har vi lite skillnad mot de här potensfunktionerna. Ja, vi kör på med några exempel. Vi har en funktion. Jag ska derivera den. E upphöjt till 3x. Och då gäller ju alltså att siffran hoppar framför. Och sen blir den kvar där uppe också. Så där ser derivatan ut. Nummer 2. 2 e upphöjt till minus 2x. Minus 2 hoppar fram. Gångra står ihop med siffran som står där. E upphöjt till minus 2x. Och då kan vi ju multiplicera ihop dem där. Minus 2 gånger 2 är minus 4 e upphöjt till minus 2x. Och se. Vi deriverar 3 e upphöjt till 2x minus 4 e upphöjt till minus x. Och här gäller ju precis som med polynomfunktioner att varje term deriveras för sig. Så vi tar den för sig och den för sig. 2an gånger 3 e upphöjt till 2x minus x. Är det då minus x som hoppar framför? Nej, det är det inte. Därför att minus x betyder minus 1x. Så det är minus 1 som vi hoppar dit fram med. Gånger 4 e upphöjt till minus x. 2 gånger 3. Minus minus blir plus. 1 gånger 4 är 4. Plus 4 e upphöjt till minus x. Och så har vi deriverat färdigt. Och förutom e upphöjt till kx så skulle vi ta a upphöjt till x. Och då är det så att vi har en annan regel här uppe. Därför att e är ju väldigt tacksamt att hålla på med. Men vad händer om vi har en siffra där istället? Och nu måste jag göra en härledning. Jag brukar inte göra så mycket förklaringar på sånt. Utan, och det här kan man lyssna på om man vill. Annars kan man bara acceptera att det är som det är. Regeln är alltså a upphöjt till x. Deriverar man det får man a upphöjt till x gånger ln a. Ja, det är en slags logaritm. Och jag ska förklara lite grann vad det är för någonting. Det funkar så här att, nu ska vi repetera lite grann från i fjol. Vi har en siffra, vilken som helst. A, den måste vara större än 0. A är ett tal. Det här kan jag skriva om ni kommer ihåg det med logaritmer, att A kan jag skriva som 10 upphöjt i LG A. Därför att 10 upphöjt i och logaritmen är tvärt emot operationer kan man säga. Ja. Och vad hjälper det där då? Ja, inte så hemskt mycket. Men däremot så kan jag skriva det på ett annat sätt också. Jag behöver inte ha 10 som bas. Jag kan ha E som bas. Därför att E tycker jag är väldigt bra. Därför att den vet vi deriveringsreglerna med. Ja, e upphöjt till, men då kan jag inte skriva log, för log är ju 10 logaritmen. Utan då skriver jag ln, vilket är logaritmen med e som bas. Så ln istället för lg finns också på räknare. Så ln a. Jaha. Kan vi göra någonting åt det här nu då? Ja, om vi har en funktion a upphöjt till x. Så kan vi skriva om den nu. A kan jag skriva om som e upphöjt till ln a. Och det ska vara upphöjt till x. Så nu står det exakt samma sak här. Därför att det här är ju a. Den där. Alltså e upphöjt till ln a gånger x. Med logaritm. Inte
heter logaritmlagarna, potenslagarna. Så, nu ska vi försöka oss på att derivera det här. Prim, vi har det där. Som vi egentligen ska räkna så där. Och det här kan vi ju faktiskt derivera nu. Därför att vi använder den här regeln. Att det där k:et hoppar framför. Och k:et i det här fallet, det är ju det här. Alltså, ln a gånger e upphöjt till ln a gånger x. Och e upphöjt till ln a, det var ju a. Då kan vi skriva om det här som ln a gånger a upphöjt till x. Och nu står det med bara precis så här fast i tvärt emot ordning. Så vi kan skriva så här om vi vill. Och det var ju precis det vi ska komma fram till. Så nu har jag visat derivatan av a upphöjt x är a upphöjt x gånger ln a. Där ln är den naturliga logaritmen som man kallar det. Där man utgår från e som bas. Då ska vi använda oss av det på det här. Ja, vi har en funktion. Y är lika med 4 upphöjt x. Vi deriverar. Regeln säger att 4 upphöjt x, då blir det alltså 4 upphöjt x gånger ln basen a, 4 alltså. Ln 4 skulle man kunna slå på räknaren och få ett tal med. Det blir väldigt ojämnt så att oftast låter man det stå så här. På tillämpningar så småningom kanske man ska slå ut det för att man vill få fram någonting. Men här räknar vi bara på det så länge och låter det stå så. Y är lika med 3 upphöjt x. Ja, 3 upphöjt x gånger ln basen var 3. Och så är vi klar. Så nu har vi jobbat vidare med e som bas. När vi har en konstant där uppe också. E upphöjt kx. Derivatan ser ut så. Och när vi har någon annan bas än e. Vilken som helst som är större än 0. Och då blir det samma sak. Gånger ln a.